oimiterbar. Det har ni aldrig hört förr, va? Nu är det dags att träffa nästa tävlande. Framför mig sitter Henrik Berg. Välkommen. Henrik, du pluggar i Linköping på Teknisk högskola. Och där är du den givna festfixaren, har jag förstått. Jaså? Ja, det har jag läst på om. Har det varit så i alla fall, ja. Ja, du har varit med FM, festmaskineriet. Nej, det har jag inte. Nej, du har varit inblandad i det i alla fall. Ja, jo, det har jag. Mm. Kan man säga. Men sjutton är Etto Broberg? Etto Broberg? Det var en kille som gick på Tekniska högskolan i fjol. Aha. I vår sektion. Ja. Och han var ingen riktig nolla, som alla andra trodde att han var. Det var under nollperioden när alla nya elever kom. Mm. Det var jag, och han var en punkare. Skinhead var han till och med. Skinhead, ja. Han gick omkring med rakat huvud och kängor med stålhätta. Och sen spelade han countrymusik på festerna. Du hade alltså rakat det då? Ja. 94. Hände någonting otroligt. Du var inblandad i ett kidnappardrama, vet jag. Pingvinen, ja. Pingo. Kan du dra den? Ett begrepp, ja. Vi kan ta det snabbt. Ta det snabbt. Det är en lång historia som vi får ta väldigt, väldigt kort. Mm. Det är min bror som är mest skyldig kanske egentligen. Han sitter där ute förresten. Han och två kurskamrater till honom och jag kidnappade en pingvin från en förening, FM som du nämnde här förut. Den har fungerat som lite symbol för dem, lite maskot sådär. Och under två veckor så fick då det här FM-föreningen kravbrev. Så då skulle vi utföra ett byte. Pingo var alltså bortrövad? Ja, han var bortrövad av oss, det stämmer. Vi skulle byta och vi begav oss till en kiosk i ganska centralt i Linköping. Och för att vi skulle bevara vår hemliga identitet så hade vi också tejpat för registreringsskyltarna på bilen. Snyggt. Och tagit på tomtemaskar och rånarluvor. Vi gjorde vårt byte, åkte tillbaka och ställde bilen på mammas och pappas parkeringsplats, var nämligen deras bil. Och fortsatte till skolan. Det var bara det att under tiden när vi åkte där inne i stan så var det fyra personer som hade observerat oss och väldigt påpassligt ringt till polisen och sagt att det åkte fyra mystiska människor maskerade i en liten röd Golf med förtejpade registreringsskyltar i Linköping. Och tomtemasker. Och tomtemasker, ja. Och det här hände samtidigt som polisen fick in det här då, så fick de också in ett zonlarm att det hade varit ett postrån där en liten röd småbil hade använts med maskerade män i bilen. Ja. Och de la väl ihop ett och ett och satte in full styrka. Och började söka igenom Linköping. Det var ett 20-tal bilar ute efter oss. Rikskrim var ute och letade hjulspår i snön och sånt. Väldigt spännande. Och så kom ni i lokal-tv? Ja, tidningarna kom första ändå sidor. Så uppdagades det här och att det kunde vara studenter med. Och då gav vi oss till känna. Hur gick det med de riktiga rånarna? Ingen aning. Det ingen aning. Till historien. Alltså, var det ni som var de riktiga rånarna? Det kan jag väl inte avslöja här. Nej. Ja, det är bra. Henrik, vi har kommit fram till din förvandling. Vem ska du vara? Paul Simon. Paul Simon! Henrik Berg som Paul Simon! Street, he says, why am I soft in the middle now? Why am I soft in the middle? The rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I want a shot redemption. Don't want to end up a cartoon in a cartoon graveyard. Bone digger, bone digger, dogs in the moonlight. Far away, my welly door. Mr. Beer Belly, Beer Belly, get these mutts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. If you be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Betty, Betty when you call me, you can call me Al. Man walks down the street, he says, why am I short of attention? Got a short little span of attention, and oh, my nights are so long. Where's my wife and family? What if I die here? Who'll be my role model? Now that my role model is gone, gone,
He ducked back down the alley with some rolling pone, a little bad-faced girl. All along, along, there were incidents and accidents, there were hints and allegations. And if you be my bodyguard, I can be your long-lost pal. I can call you Betty, Betty, when you call me, you can time around, doesn't speak language, he holds no currency, he is a foreign man, he is surrounded by the sound, cattle in the marketplace, scatterings and orphanages, he looks around, around, he sees angels in the architecture, spinning in infinity, says amen, hallelujah. If you be my bodyguard, som en förbluffande porträttlik Paul Simon. Ja du Henrik, jag måste säga imponerad. Du får att se precis så där lätt ut som Paul Simon också får. Så han sjunger liksom i förbegående. Men det är minsann ingen lätt låt att äta på. Jag imponeras över att du har liksom fångat de här fraseringarna, att du har studerat in det. Jag tycker det är en topprestation. Ja, i den här världsberömda videon till den här låten som Paul Simon gör med Chevy Chase så tävlar han ju i att se så fullständigt tråkig ut som möjligt. Nonchalant eller vad man ska säga, tråkig. Du glittrade kanske lite för mycket med ögonen skulle jag vilja säga. Du såg ut som du hade lite kul och det var inte bra. Vad gäller rösten så har ju Paul Simon då torr, ganska liten, lite mjölig röst nästan. Det gick bättre.